Låten är I'm Yours. Vi har pressen på gitarr och hans kompanjon. Nu kör vi. Och en beundrarinna. Nu kör vi. Vad sa du? En beundrarinna. Ja, okej, en beundrarinna i sängen. Woo! Okej, då kör vi. Japp. Affe har ju som förslag att du känner något med just Matters då. Ja, men det jag vet inte. Ja, men Nej, det är inte nej. I'm Yours är lite bättre. Den kör vi på. vi kör första versen i Amions då. Japp. Då kör vi det. Okej, då kör vi. Go, liksom. Go. Kör vi direkt. Well, Affe, för fan. well, you've done me and you better felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and I'm trying to get back. Before the cool down run out, and I've been giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's to give my turn and to win.